skräp skulle täppa till en sprutmunstycke är sprutan konstruerad med ett vändbart sprutmunstycke som snabbt och enkelt rensar bort partiklarna utan att demontera sprutan. För att rensa sprutmunstycket vrider du ned Prime sprayratten till Prime-läget för att avlasta systemtrycket. Vänd sprutmunstycket till det igensatta läget. Ställ in hastighetskontrollen på högsta möjliga inställning. Rikta sprutan mot en avfallshink. Vrid Prime sprayratten framåt till sprayläget. Tryck på avtryckaren i 5 sekunder för att rensa bort igensättningen. Vrid Prime sprayratten nedåt till Prime-läget. Vrid sprutmunstycket tillbaka till sprutpositionen. Vrid Prime sprayratten framåt till sprayläget och återuppta sprutningen.